Du, jag måste prata om en sak. Ja, det behöver jag också göra. Du ska få ett syskon. Du ska bli mormor. Nej. Från hjärtat av Värmland, en komediserie av Ulf Malmros. Så jäkla dyngäckligt. Mammor är ju också kåta. De har också sexbehov. Hur tror du annars att milfgenren hade blivit så stor på nätet? Herregud, mamma, har du fått sparken? Jag blir stark av motgångar, ja. Va? Ack Värmland, premiär fredag 13 mars i TV4.